Datorer. Schysst. Jävla bra. Den här var bra. Bra. Kanon bra. Man behöver inte trycka någonting. Ja, jävlar. Klar skillnad mot gamla skruvar. Fantastiskt. Ja, det känns riktigt bra nya skruven faktiskt. Här skötte skruven jobbet. Riktigt stor skillnad. Man behövde inte trycka någonting överhuvudtaget. Största skillnaden var spetsen, att den hugger direkt. Ja, det gick mycket lättare. Man behöver inte ha knackdragan liksom, för att dra i stora skruv. Enkelt, det underlättar. Bra tryck utan att man sliter ihjäl sig själv. Väldigt mycket enklare än vad jag är van vid. Det är lite skillnad kan man ju säga. Lättare när man står ovanför axeln och skruvar. Ja, bättre skruv skulle jag säga, absolut. Vilken skruv, va? De gamla, det här är ju nya skruven. Alldeles för sent för mig, va? Den här skulle man haft förut, nu är man ju snart 60. Vilken kanongrej. Toppen.